Hej och välkommen till kanalen. Idag ska vi prata om vintertältning och hur du och även jag kan hålla mig varm i kylan. Att sova i tält under vintern kan vara en fantastisk upplevelse som jag var inne på tidigare. Men det kan också vara en utmaning att hålla sig varm och bekväm. Därför har jag samlat ihop 10 stycken tips som kommer hjälpa dig att förbereda dig på ett bra sätt och ha riktigt trevligt ute i din vinterutflykt. Som ni kan se så har våren anlänt, snön börjar smälta och det är påsktid, så att det är våren på intåg helt enkelt. Men vi kör tipsen ändå, så häng med! Tips 1. Sovsäck. Som jag lagt högst upp på listan. Egentligen inte någon innebördes ordning, men jag tycker sovsäcken är så pass viktig så att jag lägger den helt enkelt först. Och det gäller att välja en sovsäck som har rätt temperaturspann för den temperatur du har tänkt vistas ute i. Men också se till så att sovsäcken helt enkelt passar dig och att det inte är för mycket luftutrymme som du måste värma upp, eller för tajt så att det blir dålig komfort helt enkelt. Så tips 1, sovsäck. Tips nummer 2, en liner. Och linern kan du ha inne i sovsäcken för att korrigera temperaturen. Och den håller dessutom sovsäcken lite ren från svett och avlagringar från din kropp. Så tips nummer 2, en liner. Tips nummer 3, ett bra liggunderlag. Och liggunderlag är minst lika viktigt som en sovsäck, skulle jag säga. Att hålla borta och isolera från markkylan är en av de viktigare grejerna för att hålla sig varm under natten på sin vintertur. Som tips nummer 4 så slår jag ett extra slag för kläder. Välj helt enkelt anpassade kläder för ändamålet då du vistas ute i snön och ska ha det behagligt under natten. Ett underställ i sovsäcken är oftast riktigt skönt och behagligt. Och ta gärna, om det blir för att ha ännu varmare, lägg din dunjacka eller övrigt material ovanpå som ett täcke, så kommer du att ha en behaglig natt. Tips nummer 5. Se till att du värmer upp innan du går och lägger dig för att få upp kroppstemperaturen något. Du ska inte svettas. Men för att få upp temperaturen, för att om du kryper ner i en kall sovsäck så finns risk att du blir nedkyld och kall och kommer att ha en obehaglig natt och få jobbigt att värma upp sovsäcken för att få en behaglig natt sömn. Tips nummer 6. Placera ditt tält på rätt plats. Undvik vind och gärna undvik vatten eller att snö smälter och skapar fukt. Tips nummer 7. Ta med dig en varm mössa som du kan ha under natten. Som täcker öronen och pannan. Och använd givetvis huvan på din sovsäck och dra åt ordentligt för att bibehålla din kroppstemperatur och värme i kroppen. Tips 8. Fyll på med energi. Ät mat före du går och lägger dig så att du har energi för att faktiskt sova gott om natten. Tips nummer 9. Ta med varma drycker eller varm dryck som te, kaffe eller bara varmt vatten för att kunna fylla på under natten. Någonting varmt i magen finns det inget bättre än då det är kallt ute. Så kommer vi till den sista punkten. Och det är tips nummer 10. Och det är helt enkelt
ta med en varm flaska. Den här varma flaskan fyller med varm vätska och den kan du nyttja för att värma dig inne i sovsäcken med. Men se till så att den inte blir för het så att du bränner dig. Det är ett mycket bra tips om man har en för kall sovsäck. Tack för att ni har tittat på mina tips för hur du kan hålla dig varm under natten på en vintertältning. Och med de här enkla tipsen så kommer du att ha en mycket trevlig vintertältning och natt. Så till nästa video får ni ha det så bra och kul att ni tittade. Överväg om ni inte gör det redan att prenumerera. Det kommer mera. Ha det bra. Hej!